Hejsan, Johan på Escape här. Jag tänkte prata lite grann om den här grejen, en kontaktboxeringsanordning. Den här säljer vi, man kan göra sin egen. Men den funktionen som den här har, det är att det är som en väldigt kort boxerlina med en karbinkrok i varje ände och den här har en justering på mitten som gör att man kan justera hur lång den är. Den kan inte bli väldigt lång, men lite längre och lite kortare. Och även en slags release här som man kan släppa och få isär det här till två delar om man skulle behöva. Det man använder den här till, det är en kort boxerlina och då lägligt så är det då för korta boxeringar. Så boxeringar som man behöver sätta i verket snabbt, det vill säga att så fort som möjligt påbörja själva boxeringen, men som inte är en lång boxering. Så om jag vill flytta en kompisens kajak en kort bit, men väldigt mycket med en gång, det vill säga inte om en stund, utan jag vill försöka göra det nu med en gång, så är den här perfekt. Man kan också använda den här till att hålla ihop två kajaker så att varje sån här krok är då krokad i varsin kajak och så kan man hålla ihop den bara på ett sätt att hålla så att kajakerna är som en flotte. Men för boxeringen så är det då så att den här ena änden, eller båda de här två ändarna, sitter då normalt i min kajak framför sittbrunnen på varje sida på däckslinorna. Och när jag ska boxera så tar jag en av de här ändarna och klickar istället fast den i kompisens kajak. Och lite beroende på hur jag vill boxera så kan jag sätta den längre fram eller längre bak. Men oftast sätter jag den långt fram genom däckslinan på kompisens kajak. Och då hamnar ju kompisens kajak ganska nära mig. Men åtminstone så att jag kan ha utrymme att paddla. Så det här är jättebra. Och jag ser många som har en sån här. Jag säljer ju ett antal såna här. Just den här är väldigt bra. Men man, som sagt, man kan göra sin egen. Och det är väldigt mycket bättre att ha en sån här överhuvudtaget än att ha en som är superbra. Men varför inte ha en superbra? Den här release-grejen på mitten här, just att man drar i den här om man skulle behöva någon slags nödfall lösa ut den här, det har jag aldrig varit med om det i verkligheten, men att kunna justera längden kan vara ganska praktiskt. Så det hjälper ju då inte att köpa en sån här, utan man behöver också öva, man behöver bli duktig på att använda den. Och man behöver ju båda. Man behöver både ha en sån här och kunna använda den. Så köpa in den är det lilla problemet. Så gör det först. Och sen kan du börja öva. Och hur övar man då? Det tänkte jag prata om nu. Så det handlar ju om korta boxeringar. Och ett scenario som vi skulle kunna snacka om här. Det vi säger att min kompis kajak, det är den här vita kajaken. Den ligger här. Det blåser så som pilen visar här. Det blåser på land. Det här är land. Och min kompis kan inte längre manövrera sin kajak så bra. Och han driver mot land och jag ska försöka hjälpa till. Så, och här är jag. Det här är jag. Och då ska jag då paddla fram, klicka fast min kontaktboxeringslina här fram i hans kajak och paddla iväg honom. Kanske är så att om man blåser i land här så är det klipper som jag inte vill. Jag kanske förstör kajaken eller mig själv om jag hamnar här. Och här finns en fin sandstrand. Så om jag bara kunde flytta kompisen 30 meter åt sidan här så kan han flytta i land där utan problem. Så att det är kanske en kortare boxering då. Så om jag paddlar fram, vi låter säga att det ser ut så här. Jag ligger här. Och vi ska hit bort. Och då paddlar jag fram så här. Klick. Och när jag har klickat fast. Då sitter ju då min kajak och hans kajak ihop här. Jag kan fortfarande paddla. Då paddlar jag vidare så här. Och så drar vi. Och då funkar det bra. Men om vi säger att jag istället var här. Och vi ska hit. Då kan jag paddla fram. Vi säger att det ligger så här. Jag paddlar fram. Klick. Och sen nu när jag ska svänga vänster för att komma hit upp. Då är det svårt för att då tar ju den här kajaken tar emot här. Det är supersvårt för mig att svänga runt här för att kajaken tar emot. Det finns alltid när man gör den här
kortlinjeboxeringen så finns det alltid ett håll som är mycket svårare att svänga åt. Det finns ett håll som är enkelt, som funkar väldigt bra, och ett håll som är svårt. Och i det här fallet så blir det svårt då. Och det jag hade kunnat göra då istället, det hade jag kunnat liksom backa, svänga runt och komma hit och sen vara på den här bra sidan. Och då hade det då funkat att svänga åt det hållet. Men då kanske det är så att ja, jag har lite mer bråttom än så. För att jag skulle faktiskt vilja börja boxera honom nu med en gång. Och då är kanske paddla runt här inte riktigt, kanske inte funkar. Men då kan jag göra så här. Jag paddlar fram, klick, fast med honom och så backar jag här. Så jag backar iväg. Och redan nu så har jag börjat göra nytta här. Det vill säga jag har fått kompisen bort ifrån land. Och när jag har backat så kan jag backa. Och sen så kan jag paddla framåt och då funkar det igen. Så man kan säga så här att det kan också vara tvärtom att jag är här och att jag ska åt detta hållet. Och då blir det också, då är jag på fel sida. Det jag skulle kunna göra, jag skulle kunna kanske klicka fast i akten här. Om jag var här till exempel så kan jag klicka fast i akten och boxera akten. Men det är ganska obekvämt att sitta i den här kajaken och bli boxerad baklänges. Det är inte så skönt. Och den här personen, jag försöker hjälpa den här personen har det redan inte så bra. Så att börja då boxera en person som inte har det så bra, börja boxera den baklänges, det är inte så bra idé. Så istället då så kan man då paddla hit, klick fast, börja backa. Och backa. Och sen kan jag faktiskt paddla framåt igen. Så man kan säga så att finns alltid ett svårt håll. Och lösningen är väldigt ofta, eller en lösning är väldigt ofta att backa därifrån istället. Backa och svänga för att komma till ett ställe där jag kan paddla rakt eller till och med lite grann åt det här enkla hållet. Så när du har skaffat kontaktboxeringslina så kan du börja öva tillsammans med en kompis. Och gör då så att du övar hela tiden den svåra sidan. Så att paddla fram här, klick och paddla åt rätt håll, det är enkelt. Det behöver man nästan inte öva på. Det går väldigt enkelt. Så tänk hela tiden, jag ska försöka få det här till den svåra sidan. Vilken är den svåra sidan och hur gör jag det? Och man kan ge varandra uppgifter och säga att om vi säger att jag övar med dig så ligger jag i min kajak här och så önskar jag mig någonting svårt. Jag önskar mig, hej Pelle, jag vill åt det hållet som är det svåra hållet och såklart. Och sen ångrar jag mig här kanske. Så att man hela tiden, man lär sig att vända håll och hålla ut från land. Och kontrollera situationen med den här korta boxerlinan. Så det är jättebra att kunna. Och först när jag kan det här så kan jag faktiskt använda min kortboxeringslina på ett bra sätt. Superpraktiskt. Jag använder den så ofta jag kan. Inte så ofta i någon slags nödfall, men jag försöker att använda den här så ofta jag kan. Till exempel om någon håller på att läsa sin karta och titta, kanske ta en kompassriktning eller håller på att ta på sig en tröja eller någonting. Då paddlar jag direkt fram, försöker boxera, lätt boxera, kanske bara hålla kajaken på plats med hjälp av min kortlina. Det gör att jag använder den ofta och det är väldigt lätt för mig att applicera den för jag vet hur man gör för jag gör det ofta. Så använd utrustningen ofta så blir du bättre på att använda den. Och problematisera kring det här vart jag ska paddla och problematiken med att det är bara ena hållet som är lätt att svänga åt. Bra! Kör vind! Yeah!